hörde hur Irans tåg lät. Blåsigt pipan pekade mot mitten, signalera mål för vårat lag. Såg du inte pucken i målet? Domaren här på läktaren vet vi hur det var. Snälla domaren här på läktaren vet vi hur det var. Såg du inte pucken i kassan? Hur den fladdrat till i buren snett? Alla här på läktaren är säkra. Varför